jag sänker hela den där jäveln. Fan, då ska det se ut som stryk. Men jag har schysst päls på det. Skål på dig. Skål för fan. Nej, det går inte. Nej. Min gubbe börjar bli lite rund om fötterna. Ja, ser jag. Det bara hänger. Fan, jordnötter bjöd han på mig. Alltså, vilket... Var du på att jävla omkull? Men nu kunde jag sikta in här plötsligt. Du skadsköt ju mig. Han drog revolven, det såg ni allihopa. Han drog den. Till och med bartenden kastade sig i skydd. Det är lugnt, mannen. Ja, det är lugnt. Lugnt? Du sköt ju ihjäl mig. Men dog du? Ja. Här blev man överfallen så blev jag ihjälskjuten av dig. Fan, sjukt. Ja, jag vet inte fan hur jag drog. Titta, vet du. Åh jävlar, där kom den till, jävel. Är det du? Nej. Du får inte skrämma mig, säger Oskar. När det liksom när det har varit den värsta gunfight här så bara kommer du inrusande. Jag drog ju revolvern, vet du. Nu kommer de! Sheriffen är här! Shit, jag måste upp över våningen för fan! Kommer ni in så är ni dödens! Jävlar, vilken du fick igång den här staden. Shit, nu kommer de här. Jävla sheriffjävel då. Jag hade uppfattat. Jag och mina grafikbuggar. Jag ska bara hämta min hatt. Vad fan. Där kom någon bakväg. Jag är död för fan. Jag vill ju bli hängd. I helvete, mannar.